Under min uppväxt i Sundersta utanför Sollefteå ekade fortfarande skotten från 1931 längs med Ångermanälvens dalgång, och de ekar fortfarande över hela Sverige. De är och förblir en påminnelse om kostnaden för oresonlig överhet och förtryck, men också om kraften i att gå samman och stå upp för sin rätt. När vi idag minns de fem vapenlösa och värnlösa arbetare som dödades i maj 1931 för att de stod upp för sin värdighet och för sin rätt, då ska vi också minnas att vi, likt generationer före oss och likt de som kommer efter, själva formar vår framtid med de val vi gör idag. Då, efter skotten i Ådalen, så valde Sverige kompromisser istället för konflikt och folkhem framför förtryck. Det var klokt då, och det är klokt nu. Tillsammans ska vi bygga Sverige starkare för det gemensammas bästa.